som är här och alla och de alla som är med Palestina eller som stöttar Palestina. Jag kan säga bara några ord till er att stötta Palestina, man behöver inte vara muslim. Vet ni varför? För att om ni känner smärta så ni lever bara. Om ni känner smärta för andra så är ni människa. Så idag, alla som är samlat här, vi är alla människor. Så det är inte bara så att vi skulle stötta och protestera eller demonstrera någonstans. Det är viktigt att man skulle bojkotta allt som är emot Israel, som är emot Palestina. Varje 15 minuter dör en barn. Så det allt handlar om mänskliga rättigheter. Tack för ni alla är här. Tack för ni varje dag lyser den här marschalen här och skriver Gaza. Det betyder mycket till folk som är där och väntar på stöd. Kanske vi inte direkt stöd till dem. Men det är för mycket för dem som man står här och säger länge lever Palestina! Länge lever Palestina! Länge lever Palestina! Länge lever Palestina! Bojkotta, bojkotta, bojkotta Israel! Bojkotta, bojkotta, bojkotta Israel! Tack så mycket! Tack så mycket.